Nu filmar den tror jag. Jenny? Ja? Är det den 20 augusti då? Ja. En lördag? Ja. Är det några här och hälsa på oss eller? Emily? Är det hon som sitter där? Ja! Ja, är det någon mer? Emmys mamma. Emmys mamma? Ska vi gå se om vi kan hitta henne någonstans? Det ska ni inte göra det, vet du. Nej. För dem, för jag får lov att vara sån liksom. Mm. Och det är ingen som ser till då. Att säga, han klarar inte, men när han kommer för sent och då var hon ju riktigt upprörd. Har du något mer du vill visa?